med Lars Enarsson som är bibellärare bosatt i Jerusalem. Hur är läget nu i Jerusalem och Israel? Ja, det är en spänd situation. Vi hade raketer som slog ner alldeles utanför oss här för bara en liten stund sedan. Situationen är värre faktiskt än vad jag hade förväntat mig. Det brukar inte vara så här att allvarligt som det är nu när det har varit oroligheter ifrån Gaza. Det här är på en helt annan nivå alltså. Så det är någon som har kallat det här för Israels Pearl Harbor. Och Israels FN-ambassadör meddelade igår till FN att det här är en game changer som kommer helt och hållet att förändra vårt agerande i Mellanöstern. Så att det här är mycket allvarligare. Alltså vi väcktes ju i lördags morse helt överraskande alltså tidigt på morgonen utav att raketerna hade satt igång. Och det har man ju varit van vid tidigare, det har hänt flera gånger, men den här gången så var det ju bara egentligen en avledningsmanöver i första hand för att beskydda terrorister som tog sig in över gränsen i hundratals. Och det är obekräftade rapporter på att Iran hade slagit ut militärens kommunikationssystem. Mm-hmm. Det gjorde att alltså det dröjde ju nästan en hel dag innan militären kom igång. Och det berodde också på att Hamas började med att storma militärposteringarna vid gränsen tidigt på lördag morgonen och mördade soldaterna eller tog dem till fånga, så att militären just som posterade vid gränsen var utslagen från allra första stund. Mm. Och sedan så började man ta sig in då över gränsen både via att man sprängde hål i staketet, började köra in med såna här ISIS-jeepar på motorcyklar, eller man sprang, eller vanliga cyklar, vi tar bara hundratals. En del också på såna här segelflyg, hanggliders, och en del också via havet. Och de mötte alltså inget motstånd på timmar, utan kunde gå in i husen och mörda alla de kunde komma åt faktiskt, trots att man försökt naturligtvis med det lilla man kunde bjuda motstånd bland de civila, men det var i stort sett inget motstånd alls för de här terroristerna att i hundratal gå omkring och mörda. Så nu, den sista siffran, den ökar ju hela tiden, men det är över 700 som har blivit mördade utav Hamas. Det är långt över 2000 allvarligt skadade på sjukhusen och över 100 som är tagna som gisslan nu i Gaza. En av de allvarligaste sakerna var ju att det var ett stor fest med tusentals ungdomar på stranden norr om Gaza hela natten mellan fredag och lördag. I avslutningen på den stora helgen nu som har varit, alltså högtiden. De har festat hela natten och så väcks man på morgonen utav att Hamas soldater har omringat hela stranden. Det utbryter naturligtvis panik. Först så förstod man inte riktigt vad det var frågan om, men så småningom så tätnade ju då den här omringningen och man började mörda ungdomarna över. Mellan 200-300 ungdomar sköts ihjäl, knivshögs eller på annat sätt. En hel del av ungdomarna försökte fly in i skogsparti och låg där och tryckte i minst 8 timmar innan de kunde röra på sig i samband med att militären kom slutligen och talade om att det var klart att de kunde ta sig därifrån. Men många av de ungdomarna blev också då tagna som gisslan. Våldtagna naturligtvis, torterade också, skändade de döda kropparna. Hamas har uppträtt värre än ISIS enligt rapporter. Det har varit fruktansvärda bilder som
media inte visar, men där man har gått in i skyddsrum till exempel och bara slaktat alla barn, gamla, kvinnor, allt som har funnits i deras väg. Så det här har varit väldigt, väldigt, det har varit Israels sorgligaste dag i dess historia i lördags. Mm. Och fortfarande så har man alltså inte kontroll på alla de här terroristerna som nu har tagit sig in i Israel. Utan det pågår fortfarande stridigheter på vissa platser med de här terroristerna. Och polisstationen i stan som ligger närmast Gaza blev ju tidigt intagen utav terrorister. Och 20 timmar tog den skottväxlingen. Israel har nu mobiliserat upp till 300 000 soldater vid gränsen till Gaza. Och man försöker alltså få kontroll över samhällena som har blivit invaderade av terrorister först. Det är den första uppgiften man har. Samtidigt som man naturligtvis också bombar militära mål in i Gaza. Men planen är att alltså, den här gången så kommer man att gå in i Gaza för att besegra Hamas. Mm. Nu har det alltid slutat liksom, med de här uppgörelserna tidigare då man aldrig har kunnat så att säga, avsluta kampanjerna. Men nu sa man ju väldigt tidigt, Israels premiärminister Netanyahu sa väldigt tidigt att det här är ingen operation vi går in i nu, det här är krig. Alltså enligt lagstadgad med vad det nu innebär. Mm. Det är krigslagar som gäller. Mm. Får jag fråga dig först, hur långt är där du är nu, hur långt är det från gränsen till Gaza? Ja, jag har faktiskt inte hunnit ta reda på exakt, men alltså vi befinner oss ungefär 5-6 mil fågelvägen ifrån Gaza. Mm. Mm. Att vi är i ett område som är bedömt av militären som orange. Rött är krigszon nu. Sedan har vi då grönt som är utanför stridszonen, men vi är den som är emellan där. Vi har ju flyttat utanför Jerusalem, vi är i princip i utkanten av Jerusalem fortfarande där vi bor. Mm. Men det är i en liten mindre samhälle som vi bor i. Mm. Och hur är det de israelerna som har gjort värnplikt, är de beväpnade? Har de vapen hemma eller måste de bege sig till någon militärförläggning för att hämta ut vapen? Eller hur fungerar det i den här situationen? Ja, nej, de allra flesta utav sådana som har militärutbildning har också tillgång till vapen hemma. Så att det tar ingen tid för dem att kunna få ut vapen. Men däremot så måste de ju samlas då. Det här handlar ju om otroligt stora mängder med folk som samlas vid uppsamlingsläger, militärbaser, innan de transporteras sedan på olika sätt till gränsen. Mm. Och hur många, finns det uppgifter om hur många det är från Gaza som har invaderat Israel? Nej, det är väldigt, Israel har väldigt dålig koll på det, mer än att man förstår att det måste nu röra sig om hundratals. Och det är därför som man fortsätter att leta nu i samhällena efter de här terroristerna som har tagit sig in. Och det är som sagt var skottlossning på gatorna i det här området. Dessutom så upptäckte man igår några terrorister som stal en bil och började köra norrut in i centrala delarna utav Israel och sköt runt omkring sig så mycket de kunde. Israels militär fick ju stopp på det. Men man vet alltså inte hur många som kan vara fortfarande lösa i Israel. Men det, du sa ändå det är hundratals, så ja. det är liksom inte många tusen utan det är relativt begränsad invasionsstyrka om man säger så. Så att svårigheten är då att hitta dem och oskadliggöra dem. Det här är alltså inga militäroperationer på den sättet. Det här är terroristaktioner. Och de kan ju ställa till förfärligt mycket skada genom att de ger sig inte mot militära mål i första hand utan de ger sig på civilbefolkning. Mm.
Hur har de motiverat det från Hamas att de gör den här? Har de tillkännagett för sin avsikt? Deras avsikt är att utplåna Israel. Det har man haft från dess första, alltså det är i deras charter, vad säger man på svenska, deras grund. Ja, deras mission så att säga, eller deras, ja, deras målsättning. Det är alltså att hela Israel ska befrias, och man har, det är Jerusalem som är målet. Så att man motiverar ju hela tiden då det här med att man ska befria Al-Aqsa-moskén i Jerusalem på tempelplatsen ifrån judarnas inflytande. Så det är Jerusalem hela tiden som hägrar för dem, och de har ju mycket klar målsättning i sitt grunddokument om vad de vill. Det är att Israel ska utplånas. Sen ska vi komma ihåg också att Hamas är ju styrt idag mer eller mindre utav Iran. Så det är ju Iran som har hjälpt dem att planlägga den här operationen. Mm. Och vad som är det som oroar Israel mest, det är ju att man har då en annan Iran-styrd terroristorganisation på norra gränsen som är betydligt mer allvarligt hot mot Israel än vad Hamas är. I själva verket har nog ändå Israel underskattat Hamas förmåga. Ingen hade kunnat föreställa sig att de skulle ta sig in över gränsen på det sättet som har skett. Och de har ju firat av en väldig massa robotar. Jag såg en artikel om att det fanns en oro för att en del av det här var sånt som man hade hämtat ifrån Ukraina och stridigheterna där. Är det någonting som har diskuterats i Israel? Jo, det är militär som varnade för det här för flera månader sedan, att vapen som har skickats ifrån USA till Ukraina på grund av, ja, det är så mycket korruption i Ukraina, så har man valt att sälja en del av det här materialet till då, som Israel befarade, att de här kommer att hamna i händerna på Hamas. Mm. Så det är mycket möjligt att de har fått tag på mer avancerad utrustning nu som man har haft viss misstanke om. Och det har larmats om att det här kan mycket väl ha hamnat hos Hamas tidigare. Och det har man väl fått bekräftat nu att de också har fått tillgång till. Ja, men ändå, om man säger så här, deras målsättning är att utplåna Israel, men nu är det ändå en begränsad styrka. Skulle du säga för den här attacken är målet helt enkelt ta över någon, eller vad väntar de sig ska bli slutresultatet av allt? Ja, nej, men alltså i Hamas så säger man nu, alltså Hamas har ju gjort det här flera gånger tidigare. Mm. Israel utrymde Gaza 2005. Det var ju då den tidigare höken Israel, Ariel Sharon, som stod för det, och han var väldigt tuff och sa att vid första raket som kommer ifrån Gaza in i Israel så går vi tillbaka in igen. Mm. Israel hann ju inte ens lämna Gaza, utan medan man utrymde så kom de första raketerna. Mm. Att det var ju en missbedömning totalt. De är helt överlåtna till det här, och de säger nu att den här gången så är det början till vårt slutkrig mot Israel. Och planen är ju då naturligtvis att involvera nu Hezbollah i Libanon. Mm. Så, men man väntar säkert till dess att Israel börjar att slå tillbaka för att ge lite mer legitimitet för Hezbollah att blanda sig in i den här striden. Man har inte gjort det ännu. Igår så började man skjuta raketer också ifrån Libanon, men det är små puffar jämfört med de enorma. Alltså, jag hörde nu senast, men jag tror att det är en gammal uppgift, att Hezbollah förfogar över 150 000 raketer i Libanon. Mm. Alla, de kan nå hela Israel med precisionsstyrda raketer, att kunna fyra av tusentals alltså per dag. Så det är ett hot som Israel har redan.
varit oroade över, speciellt under det senaste året. Och därigenom så har man också delvis underskattat det som pågår i Gaza, för man har sagt att det där är mer eller mindre sånt som vi kan hantera. Och det sista är ju att det har varit så mycket terrorattacker i Judén och Samarien, så tusentals soldater har ju fått bli avdelade dit för att försöka ta hand om situationen, plus de som hela tiden befinner sig på norra flanken. Så det lämnade den här öppen, alltså, för den här överraskningsattacken också. För det har ju också verkar som att man har blivit tagen på sängen och att underrättelsetjänsten har inte varit uppdaterad. Finns det någon förklaring idag till att det har blivit så? Nej, det här kommer man ju att naturligtvis behöva undersöka, hur det här kunde ske utan att Israel blev taget på sängen. Men det skedde också, det finns en viss förklaring till det här genom att man har, som sagt, var hela tiden varit oroade för den norra gränsen, och sen har det varit ständiga oroligheter nu en längre tid på den så kallade Västbanken, Judén och Samarien. Sen utbröt det oroligheter vid gränsen till Gaza för 2 veckor sedan. Och nu trodde man att nu började att bli bråk också på den fronten. Men det lugnade ner sig. Mm. Det gjorde att jag hörde också något uttalande från militär om att vi kan glömma Gaza så länge, därför att det har lugnat ner sig, det är lugnt där. Och så gjorde det att man släppte garden. Men naturligtvis så måste det här vara ett enorm blunder utav underrättelsetjänst Israel. Det är ofattbart i det här läget hur det här har kunnat gå till. Innan vi går vidare vill vi påminna om att Sveb TV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Du nämnde Iran här förut. Vilken är Israels främste fiende, om man får säga så, idag, utöver då Gaza och de närliggande, om vi tar av de verkligt kraftfulla länderna som faktiskt kan genomföra ett krig? Ja, det är alltså Iran. Det är Iran som har arbetat på den här målsättningen att utplåna Israel ända sedan revolutionen 1979. Då man omedelbart började att till exempel då ha den sista fredagen i Ramadan varje år som Jerusalemdagen. Mm. Jag kommer ihåg när jag stötte på det första gången, där folk delade ut flygblad om det här i Göteborg på gatorna. Mm. Jag fattar liksom ingenting. Iran, Jerusalem, vad är det ni pratar om? Men det är alltså en mycket, mycket målmedveten strategi man har haft i Iran. Och därför har man etablerat, och först började med att man etablerade Hezbollah som en terroristorganisation, som i det läget nästan inte var någonting då, men där har man hela tiden, år för år byggt upp Hezbollah. Sen har man då också infiltrerat sig inom den palestinska rörelsen. Man har en egen terrororganisation som heter Islamic Jihad. Men idag så är det också den stora rörelsen då, som är Hamas, som också är styrd utav Iran. Och den är samordnad, den koordineras, de här aktionerna, ifrån Teheran. Så att i Teheran sa man nu också i lördags då, när det här utbröt, att det här är början nu till den stora invasionen utav Israel. De har planerat det här väldigt strategiskt. Så att när tiden är inne så kommer man att släppa lös Hezbollah, om inget annat mirakel skulle inträffa här. Men det är man väldigt medveten om. Sen en annan sak som vi ska vara klar över också, som jag förstår att redan nu man ser i Sverige, det är att man har sagt också att går Israel in i Gaza så kommer palestinierna att börja bränna städerna i Europa. Mm. Oj. Jo, vi kan komma tillbaka till de omvärldsreaktionerna. Jag bara är lite nyfiken på, om vi nu tänker oss att Iran har avsikter med det här, ser de det här som ett proxykrig där Hezbollah och andra lokala grupperingar får göra deras krig? Absolut, så är det.
Man för kriget mot Israel via proxyorganisationer som Hezbollah. Och sedan har man ju också tagit över mer eller mindre det militära kommandot i Syrien. Så att Syrien ligger ju också i händerna på Iran. Mm. Så man steg för steg håller på att omringa Israel på olika håll och kanter. För att, Det här det du sa, det låter ju fruktansvärt, alltså att de hotar nu med att Europa ska bli indraget i det här. Berätta, hur skulle det gå till? Ja, alltså det är därför att de här som nu muslimerna som har invaderat Europa eller kommit in i Europa, beroende på hur vi vill uttrycka det, de har ju också ett stort inflytande då ifrån Israels fiender, palestinier, många av dem, men också stödda utifrån Iran. Så att den opinionen drivs ju väldigt kraftigt emot Israel i de här sammanhangen. Mm. Och det har man sagt, när jag såg det igår då, ett uttalande om att går Israel in i Gaza så kommer vi att mobilisera hela den här muslimska befolkningen i Europa till att börja bränna städerna i Europa. Och nu hörde idag på morgonen, nu har inte jag läst, jag följer inte med svenska nyheter, men jag förstår så har det redan börjat i Malmö. Mm. Det kanske du vet mer om. Ja, jag vet i varje fall att det var scener med människor som jublade över de här attackerna mot Israel. Mm. Och det jag funderar på, hur uppfattas det i Israel med tanke på att vi också har ju erkänt Palestina och har ju haft en väldigt positiv inställning till de här organisationerna. Vad tänker man i Israel om Sverige och vårt förhållningssätt? Ja, alltså man har ju varit oroad över Sveriges inställning till den här konflikten under lång tid, men har väl sett en viss ljusning genom den nya regeringen som har kommit till den. Det har man ju sett som ett positivt steg åt rätt håll, även om man inte är speciellt glad över Sveriges agerande. Sverige är ju det första landet, vad jag förstår, bland demokratierna i alla fall i Västeuropa som har erkänt Palestina som en stat. Det skedde i samband med att Socialdemokraterna tog över 2014, va? Mm. Du har berättat tidigare om att det Israel nu är en regering som är en högerregering och framförallt en religiöst inriktad regering, och att det här har lett till en brytning med, eller vad ska man säga, konflikt med högsta domstolen, och att högsta domstolen har väldigt starkt inflytande från USA och det vi brukar kalla de internationella finansintressena. Mm. Skulle du säga den här brytningen, har den någonting med det här att göra, att Israel nu inte längre står under samma beskydd från de här kretsarna? Ja, alltså det var en Hamas-soldat eller terrorist, bättre uttryckt, som blev tillfångatagen här nu, som hade uttalat sig om att de här inre motsättningarna i Israel har uppmuntrat oss mycket i att nu är tiden, det är en bra tidpunkt för oss, för Israel är nu försvagat utav inre motsättningar. Så det här har varit en utlösande faktor faktiskt för att gå in i den här allvarliga aktionen som det ändå har inneburit här nu från Hamas sida. Men just nu så när det gäller världsopinionen så till och med FN har fördömt Hamas. EU har fördömt Hamas. Biden har sagt att vi står helt på Israels sida i den här konflikten. Så opinionen just nu är väldigt stark till Israels fördel på grund av de grymma bilder som har utkablats då ifrån det som har hänt.
Men det här brukar ju alltid svänga så fort Israel börjar attackera tillbaka. Mm. Då får vi se hur det blir helt annorlunda. Då börjar man skrika nej, nej, det här är massmord och så vidare. Så att det kan vi säkert förvänta oss. Och samtidigt kommer då de här palestinska grupperingarna i asyl, både i Europa och USA, att driva på den här propagandan väldigt starkt mot Israel. Så det är frågan om det kommer att bli någon skillnad den här gången. Därför det som en analytiker sa här, Israel har tidigare i konflikten med Gaza kunnat ändå strida utifrån en trygghet och överlägsenhet där man aldrig har känt sig reellt hotad. Den bilden är borta nu. Mm. Nu är Israel mot väggen och vi kommer att förvänta oss att Israel kommer att agera annorlunda den här gången. Mm. Det var någon som tog bilden av alltså att en sårad tiger är mycket farligare än en som är oskadad. Och Israel är nu försvagat och sårat utav det här och kommer att bli tvungna för deras överlevnad att slå till mycket hårdare än vad man har gjort tidigare. Ja, vi kanske ska runda av, men om jag får fråga dig just när det gäller den här situationen att Israel är försvagat, tror du att det här kommer leda till att man försöker lappa ihop den här konflikten mellan regeringen och högsta domstolen? Ja, det har ju redan hänt att nu har man börjat att komma samman på ett annat sätt. Det finns ändå en gemensam överlevnadsinstinkt och motivation i Israel där man är villig att begrava så mycket man kan sådana inre motsättningar. Så att just nu, alltså de som tidigare har uppmanat till bojkott inom militären, jag har gått ut och sagt väldigt tydligt, alla mobiliserar nu. Inget snack, inga andra saker får förekomma just nu. Nu ställer vi upp alla som en man. Så att det håller ju på att just nu så glömmer man, motsättningarna finns kvar, men glömmer man just nu därför att man är externt hotad på ett sätt som är väldigt, väldigt allvarligt. Mm. Ja, stort tack Lars Enarsson, bibellärare bosatt i Jerusalem. Tack för att du ville ge den här väldigt intressanta redogörelsen. Och jag tyckte under medan vi pratade här att man hörde stridsflyg där du befinner dig. Dag och natt nu så flyger det hela tiden. Och det man hör ju beskjutningarna faktiskt ända till oss när vi ligger i sängen på kvällen för att sova. Så hela tiden bom, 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 bom. De här explosionerna hör man hela tiden i bakgrunden. Söker folk upp skyddsrum eller hur hanterar man det? Vi fick ju göra det här bara för en timme sedan. För nu gick raketlarmet här och vi har 90 sekunder på oss att komma in inom ett skyddat rum. Så vi befinner oss då på ganska bra avstånd. 90 sekunder är ändå ganska långt. Men första natten sov vi ju med kläderna på. Vi ville inte ta några risker utan... Det har varit lite lugnare den sista, men nu kom det ett larm och raketerna slog ner här alldeles utanför. Det. Ja, vi får hoppas att det inte händer er någonting. Stort tack återigen. Tack ska du ha, Mikael. Fint. Hej. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.